Det var en gång en prinsessa. Var prinsessan du? Och hon blev förälskad. Var det väldigt svårt? Nej, det gick så lätt. Vem som helst kunde se att prinsen var charmerande. Och den enda för mig. Var han stark, stilig? Var han stor och lag? Det finns ingen annan. Inte någonstans. Sa han att han höll av dig? Kysste han dig sen? Han var så romantisk.